någonting som alltid haft en stor nostalgi för mig är My Little Pony. Jag har haft en speciell uppväxt där jag har vuxit upp med tecknade serier av My Little Pony från olika generationer. Jag har nämligen växt upp med både filmerna från 80-talet, My Little Pony Tales och Generation 3, vilket är det jag ska prata om idag. Jag kan prata i all evighet om My Little Pony, men helt ärligt tycker jag bara vi ska gå rakt på sak. Generation 3 av My Little Pony kom ut på 2000-talet och i samband med leksakerna kom det även ut en del tecknade filmer. Och de här tecknade filmerna ses av bronies som typ sopdynga i princip. Nästan varenda recension jag har sett av Generation 3-filmerna är typ det är så dåligt animerat, det är så fult animerat, det är så hjärndött, ingenting händer. Och bara kritiskt rakt igenom. Men jag personligen har en väldigt stark nostalgi för Generation 3-filmerna. Därav tänkte jag recensera en av de filmerna och ge den lite justice. För jag tycker att folk är allt för kritiska. Från 80-talet ända till i dagens samhälle. Ingen av dem är särskilt perfekta. Och det beror mest på att de är gjorda för små tjejer. Framförallt förskoleålder. Och även lågstadieålder. Och bara för att du inte växte upp med dem betyder inte det att det är hjärndött skit. Samtidigt så kan det fortfarande vara hjärndött skit även om man växte upp med det. Men jag tycker personligen att folk är allt för hårda gällande Generation 3, så jag vill ge en liten snällare recension. Visst kan mycket av nostalgi vara inblandat för mig, men jag kan säga redan nu att jag är mycket medveten om att de här filmerna är inte något man skulle gå på bio och se direkt. Framförallt Generation 3 släpptes endast på DVD som man fick köpa i affärerna för ganska lågt pris. Så nej, de är ingen mästerverk, men de är gjorda för småungar. Jag såg den här som en liten småunge och jag kände mig underhållen. Vi sätter igång innan jag sitter och sluddrar för länge. Den här My Little Pony-filmen heter My Little Pony Regnbåge på rymmen och är tekniskt sett en uppföljare till en tidigare film från Generation 3 som heter Vårparaden eller Prinsessparaden beroende på typ, jag vet inte, det står att det heter Vårparaden men de säger också Prinsessparaden i den filmen. Hur som helst, det spelar ingen roll att den här är en uppföljare för att det bidrar inte så jättemycket, men den förra filmen gav lite mer personlighet till några av karaktärerna än vad de gör i den här filmen. För i den här filmen så är de karaktärerna lite sidolagda kan man säga. Men det spelar inte någon större roll. Filmen börjar med att två ponnyer som heter Pinkie Pie och Minty åker omkring på rullskridskor. Ni vet, så som hästar gör. Det är faktiskt en grej inom My Little Pony att de alltid åker rullskridskor. Det är faktiskt någonting som frekvent sker mellan alla olika filmer som finns av My Little Pony. De åker alltid rullskridskor av någon anledning. Tyvärr, krockar man med domaren är man diskad. Adjö. Det ni behöver veta om Pinkie Pie och Minty är att Pinkie Pie är inte alls lika hyper som hon är i Generation 4 och hon tycker om rosa. Och Minty är världens bästa karaktär någonsin och hon tycker om grönt. Det är det ni behöver veta. Minty gör inte jättemycket i den här filmen, men hon har gjort mycket mer i lite andra filmer och specialer som de har gjort i Generation 3, så jag älskar henne väldigt mycket. Hon fick övrigt sin egna julfilm till och med, så hon är en karaktär som håller mig kär. What's wrong with the real Santa? Broken? You broke Santa? Hur som helst, Minty och Pinkie Pie pratar lite med Rainbow Dash. Och innan ni frågar, jag vet att många tänker på det här när de har Rainbow Dash, men det här är Rainbow Dash i den här filmen. Jag bara älskar den här tiden när det handlar om att fira regnbågar. Regnbågar, raringar, regnbågar! Det är inte Pride de firar, eller kanske, jag vet inte. Men framförallt så är det den första regnbågen om året som är en stor ceremoni som sker varje år. Och ponyerna i Ponyville vet inte riktigt hur regnbågar görs till. De vet bara att det kommer en ny regnbåge varje år som är liksom årets första regnbåge. Men så flyger ett band iväg till ett annat ställe som heter Unicornia. Unicornia
är bebodd av unicorns, enhörningar. För i generation 3 så lever alla olika ponnytyper var för sig, så vanliga ponys lever för sig, enhörningar lever för sig, Pegasus lever för sig. De vet inte ens om att varandra finns, så jag måste faktiskt säga att många av dessa repliker låter ganska hjärndöda, för att de som spelar in replikerna låter som att de är helt drogade. Jag tror jag hör kristallvagnen. Kom igen! Kramar molnen. Vad var det? Något som lät. Blä! Smutsigt! Lerigt! Lortigt! Redo? Bubbelkrig! I alla fall, de har en bubbelfight med Vine och sen så ropar en enhörning som heter Lyckostjärna in 2 av de andra enhörningarna. Hon frågar om de sett precis som Vilda och så visar det sig att Vilda gömmer sig med deras bubblor hela tiden. Nu är det så här att enhörningar gör regnbågarna i hela världen i princip. Och det krävs 4 enhörningar i färgerna blå, gul, lila och rosa för att kunna göra en regnbåge. Och Vilda har valts ut av många andra rosa enhörningar att bli deras nya prinsessa. Åh nej, stopp där! Du måste stanna här med mig och lära dig att vara en regnbågsprinsessa. I alla fall, hon försöker lära Vilda om en trollstav som hon behöver använda för att tillkalla på regnbågsvagnen eller vad det var. Men Vilda lyssnar inte så jättebra. Okej, jag är hungrig. Vi äter sen. Vi klipper sen till Breezy Blossom som är ett ställe där en massa pyttesmå ponnyfjärilssaker bor. De heter Breezes i alla fall. Det ni behöver veta om dem just nu är att det finns 3 av dem som typ är ledare för alla andra Breezes. Och hela deras grej är att de erbjuder varandra som ledare och sen säger de bara då är det bestämt, vi kör tillsammans! Och sen så bestämmer de tillsammans istället. Och de gör den här lilla konversationen flera gånger där de erbjuder varandra. Jag tycker du ska visa vägen, jag tycker du ska visa vägen. Då var det bestämt, vi kör tillsammans. Woo! Och just det, en av dem är typ allergisk mot blommor. Och hej Sipsy, kom in! Jag kan säga att det var ett väldigt uttjat skämt i förra filmen att hon luktade på blommor och sen så nös hon och försvann. De gör inte det skämtet lite ofta här, vilket är ganska skönt. Hur som helst, vi är tillbaka i Unicornia igen. Den är så vacker och rosa. Allting är så vackert. Hur som helst, prinsessan Vilda leker med trollstaven och råkar trolla iväg sig själv, vilket får de andra att hamna i full panik för de behöver henne för att kunna göra regnbågen. Hon trollas i alla fall till Breezy Blossom och alla Breezes bara oj, vem är det här? Och hon är typ alltså, ni är ju jättesmå. Nej, det är vi inte. Vi är Breezes. Men du är väldigt stor. I alla fall, de ska till Ponyville för att fira regnbågsceremonin där och hon är typ regnbågsfirande? Det kan inte hända utan mig. Jag gör regnbågarna. Stackarn. Hon måste ha slagit sitt lilla stora huvud. Men de tar i alla fall med henne till Ponyville. När de kommer till Ponyville så är alla väldigt nyfikna över henne. Och det första som Vilda gör är att käka upp en regnbågstårta. Och ända sedan jag var liten har jag älskat den här ponnyn i bakgrunden som bara ler skitstort. Jag vet inte varför. Eftersom Vilda är lite vild och inte har någon attention span alls så biter hon i att hon precis har käkat upp hela tårtan och så bara rullskridskor! Och sen så börjar hon åka rullskridskor. Här kommer ett sångnummer som förklarar lite typ hur Vilda tänker och så vidare. Jag vill bete mig korrekt och riktigt, i varje stund vara rätt. Men jag får medge det inte alltid funkar, det är inte så lätt. Hon förklarar ungefär att hon försöker göra rätt men det är svårt för att jag säger så här att sanningen är egentligen vill jag bara ha kul. I alla fall hela sången går ut på att hon åker rullskridskor, håller på att ramla hela tiden. En efter en så åker rullskridskorna av. Jag vill bara säga, jag har åkt rullskridskor själv och man kan inte åka på sån här stenväg utan att ramla på varenda sten i vägen, men det verkar ju som att den här stenvägen bara är målad i marken så det är ingen fara och jag menar ponnysarna kan åka rullskridskor på gräs så
I alla fall efter det här så vill Vilda åka hem, så de försöker lista ut hur hon ska hem till Unicornia. Hur kommer jag hem till Unicornia? Vi vet inte. Och de kommer på att det finns någon i Ponyville som kan hjälpa dem, nämligen draken Spike. Jag vill bara säga nu att draken Spike är ingenting som man är i generation 4 och ingenting som man är i generation 1. Han är en prins! Nej. I generation 3 så är det här Spike. Ja! Jag tröttar aldrig på det där. Också så händer det här. Vad kan jag hjälpa er med, mina vänner? Vi har en besökare i Ponyville som behöver din hjälp. Vilda, var är du? Jag gömmer mig. Jag vet inte varför hon bestämde sig att gömma sig, men det händer i alla fall. I alla fall, Spike tar fram en karta med en massa olika slott och kommer fram till att Regnbågsslottet, det är där som Unicornia ligger, så de är på väg dit. Är det där slottet precis där? Regnbågsslottet. Ja! Du är bäst. Hur kommer jag dit? Med den här kartan. Just det, en karta. En karta är bra. Men de måste skynda sig för att Vilda ser att en blå stjärna är på himlen, och det är tidigare etablerat att den första regnbågen måste göras innan sista stjärnan flyger förbi. Och grejen är så här att regnbågar är skitviktiga i det här landet, för att blir det inga regnbågar så försvinner all färg i hela landet i princip. Vi kommer få lite exempel på färg som försvinner lite senare. Men i alla fall, nu börjar de sin hike till Unicornia. Men på vägen dit så trillar Vilda i vattnet. Pinkie Pie och Minty ramlar också i när de försöker rädda henne. Och sen är det upp till Breezes att lyfta upp allihopa i vattnet. Är det okej? Pinkie och Vilda. Vi fixar det. Vilda! Åh nej, Vilda! Ofta att de bara glömde Vilda när de precis sagt deras namn 2 gånger, men okej. Efter det så slår de läger och ska sova. Och det visar sig att enhörningarna som letar efter Vilda bara råkar kampa på en kulle, typ ganska nära dem. Så Lyckostjärna och Vilda sjunger en låt om att de är nära varandra. Och när jag var 4 år gammal så var den här låten typ den finaste låten jag hört i mitt liv. Vänner är där för varandra var man än är. Vad än händer en melodi, alla toner i harmoni. Också jag älskar sättet de sjunger varför på den här låten, jag vet inte varför. Varför vi två är långt isär. Liksom, varför? Jag vet inte. Hur som helst. De ser att en tredje stjärna åker förbi och de inser att tiden är snart ute, så de måste skynda sig tillbaka till Unicornia. Så Vilda väcker allihopa och nu inser de att Rainbow Dash hår håller på att tappa färg, för att hon har ju regnbågsfärger i håret och nu har hon bara rosa kvar. Du har fortfarande rosa. Och rosa är fint. På dig, ja. Men jag kan inte bara ha rosa. Jag ska ha hela regnbågen. För övrigt så är hon den enda ponnyen vars färger försvinner. Alla andra har sina färger kvar. Till och med hennes ögonfärg försvinner. Eftersom enhörningar var så himla nära dem så möter de upp varandra och bara ojej, vi är återförenade, men så måste de skynda sig. Så Lyckostjärna försöker påminna Vilda hur man ska kalla på kristallvagnen. Så Vilda börjar komma ihåg hur man kallar på kristallvagnen och sen så skyndar de sig till Unicornia för att kunna lösa det här. Men den sista stjärnan är bakom dem och all färg i världen börjar försvinna. Hoppet börjar ta slut och de alla är väldigt ledsna. Men med lite peptalk från Vilda så lyckas de. Alltså jag skojar inte när det är bara typ 1 minut av att de bara vi kan! Och nej, vi kan inte, vi ger upp. Nej, vänta, vi kan! Okej. Och sen så gör de det och sen så funkar det. Som sagt, denna film är gjord för 4-åringar så plotten är liksom inte så himla djup. Så all färg kommer tillbaka och sen är det dags för Vilda att krönas till prinsessa. Och de sjunger den mest svängiga låten i hela filmen. Jag har den i huvudet än idag. Regnbågar det ska man ha, fina, vackra och så bra. Ja, vi älskar att få vara här
varsågoda. Och där är filmen slut. Så det där var My Little Pony, Regnbåge på rymmen. Är det en bra film? Då jag har nostalgi för den så kände jag fortfarande underhållning på den nivån. Men nu när jag är vuxen så kanske jag inte finner den lika kul som jag gjorde när jag var 4 år gammal. Men det är just det man måste komma ihåg. Den här filmen är just gjord för de yngsta. Och det känns som att många som har recenserat just generation 3 verkar glömma bort vem filmen är till. För alla 30-åriga snubbar som recenserar den här filmen och kallat den för liksom ren skräp, de har aldrig varit i målgruppen till att börja med. Och då kan man ju tänka, ja men den här filmen verkar ju till och med vara tråkig för barn. Men jag var ett barn när jag såg den. Och jag har ju bevis på att jag var underhållen av den. Och jag tror att även om jag inte hade varit i målgruppen och inte växt upp med den här filmen, så tror jag ändå att jag hade kunnat finna en charm med den och förstå varför den hade gått hem hos ett barn. Så Regnbåge på rymmen är absolut inte ett mästerverk. Och ja, det är ju inte lika kul att se på den när man är 20 plus som det är när man är 4 år gammal. Men det finns fortfarande saker jag kan uppskatta, som lite roliga animationer, lite roliga deliveries. Och bakgrundsmusiken och musiken i allmänhet tycker jag faktiskt är bra. Jag gillar ofta musikaliska element, så de hade ett plus där. Jag tycker också på något sätt bara att det är lite mysigt. Den här storyn är inte komplex, den är ganska kort och den löser sig väldigt fort. Men allt behöver inte ha så mycket action för att vara bra. Jag tycker att filmen blir lite rolig att tänka på om man tänker att det är som att man ser hur ett barn leker bli animerat. För alla ponnyer pratar som att de är små barn. Hur de tänker och hur de agerar. Så ja, jag finner den här filmen ganska så mysig, även om det kanske inte är det bästa på jorden liksom. Den är allt den behöver vara för målgruppen som ser på den. Men det är inte slut där, för att det finns en extra special på 20 minuter som handlar om hur Pegasusar och vanliga ponnys blev vänner. För den här filmen handlar ju om enhörningar och vanliga ponnysar, så nu handlar det om Pegasusar och vanliga ponnysar. En Pegasusponny och en vanlig ponny är bästa vänner och de håller på och leker ihop tills de kommer fram till att vore inte kul om våra andra vänner kunde möta varandra. Så de bestämmer sig för att göra en fest. Festen ska ske i Ponyville, men när hon berättar att de ska träffa Pegasus så är det ingen som tror på henne. Ponnyer som kan flyga? Nej, snälla lilla vän. Och samma sak händer i Pegasuslandet. Har ni inte några vingar? Men de går med på att göra den här festen ändå. Jag vet inte om jag tror på flygande ponnyer, men jag tror på dig, Sky Wishes. Jo, men jag vet inte om vi tror på ponnyer som inte har vingar. Men vi tror ju på dig, Starcatcher. Det visar sig dock att alla Pegasusar är jätteintroverta och inte vågar åka till Ponyville. Så de är tvungna att ha festen där de bor istället. Så när de är där så sjunger de en låt. Vänner, de är bra att ha. Vill man träffa varje dag. Och sen så är alla vänner. Men det som är viktigast och det jag kommer ihåg mest från den här specialen, det är att de gör en gigantisk glass. Och ända sedan jag var liten har jag velat äta den här glassen. Alltså, den är magnifik. Titta på den. Men ja, det finns inte så mycket mer att säga om den. Det slutar också med att alla dansar konga. Så ja, det där var hela My Little Pony-DVDn som jag hade. Jag borde kanske recenserat vårparaden i och med att den kom innan den här, men det kan jag göra en annan gång. I slutändan så är den här väldigt nostalgisk för mig och absolut att det inte är det roligaste man har sett. Men jag tycker att folk är allt för hårda, framför allt för generation 3 av My Little Pony. De gjorde den här med väldigt klart mål över vilken målgrupp de siktar efter. Har ni någon koppling till My Little Pony? Det känns som att nu för tiden är allt folk tänker på vänskap i magserien, men My Little Pony har ju ganska lång historia ända från tidigt 80-tal.
Var det någon annan som såg de här filmerna när de var små? Eller möjligtvis någon tidigare film? Do tell. Också jag hoppas att ni kan hålla med om att Minty är den bästa ponnyn i världen. Jag älskar henne så mycket. Men vi ses. Bye.